vetat om existensen av teatern och följt hur det har gått så där i tidningarna, men har inte varit så mycket på Gotland på senare år, för jag har min sommar i allmänhet på västkusten när jag är ledig. Men Thomas Segerström och jag känner varandra sedan 1978, när vi båda arbetade med Tellprojektet. 77, rättare sagt, 1977. Hela en sommar jobbade vi med det berömda Tellprojektet. Och så vi har liksom stött på varandra då och då. Så ringer han mig och säger att jag för några år sedan säger att han vill göra Kungligheter med mig. Och då säger jag att det skulle vara förskräckligt roligt. Men det passade inte riktigt då, precis som vi snackade om det. Utan jag sa att vi får invänta den tidpunkt när det är bra för er och när det är bra för mig. Med tanke på andra löften som jag hade givit för jobb. Och det, med tanke på att jag behöver någon sommar också som jag kan fungera socialt med min familj. Och så att jag kan i god tid planera så att min familj kan ha glädje av den här vistelsen på Gotland också. Och då bestämdes det efterhand den här sommaren. Så var jag ute och tittade på 13-dagsafton när jag gick och blev förtjust i hela teatern och sådär. Hela idén med teatern. Och frågade en åldrande skådespelare om han vill spela Kung Lear. Så är det ju självklart att det vill man göra någon gång i sitt liv. Och Romateatern är den enda teatern som har frågat mig om jag vill göra det. Så bättre miljö att göra än och bättre gäng att jobba med har svårt att tänka mig. Jag har inte spelat så där väldigt många Shakespeare-pjäser, men min första rejäla roll som professionell var i Midsommarnattsdrömmen, där jag spelade en av de unga älskande pojkarna, Dimitrius, på Skansen teater, sommarteater igen i Stockholm på den tiden den fanns. Då var det Lorenz Malmstedt som var chef för det och en regissör som heter Sandro Mankvist som satte upp den. En fantastiskt vacker sommar 1959. Det var min första Shakespeare-roll. Jag vet inte om jag hade staterat i någonting under min liv. Det hade jag kanske gjort under min tid som elev. Men hur som helst. Sedan så kom jag tillbaka till Göteborgs stadsteater. 67. Och något år senare spelade vi Shakespeare, Timon från Aten. Sen på Stockholms stadsteater så gjorde jag Macbeth. Någon gång på 90-talet spelade jag Macbeth med Veka Seldon som ledde Macbeth med. Så det är ungefär det jag har gjort av Shakespeare förutom detta. Man drabbas först kanske av ja, det är svårt att säga vad man drabbas först av, men man drabbas av den här ganska så melodramatiska rövarhistorien som ligger som botten till hela sagan, den onda sagan. Men redan vid andra läsningen så börjar det här stora mänskliga drama naturligtvis att fånga in. Och det är alldeles riktigt, det är inte bara en av Shakespeares mäktigaste dramer, det är ett av de mäktigaste dramerna som någonsin är skrivna. Och då gäller det ju att inte låta sig nedslås eller allt för mycket imponeras av detta. Utan som är en levande teater så måste man angripa det, enligt min uppfattning, med en slags naiv nyfikenhet och lita på att storheten i dramat så småningom får bana sig väg på sitt eget sätt, va? Man kan inte gå in på scenen och säga oj, det här är så stort, det här är så jättemycket och det här är så svårt, för då slås man ner med en gång. Utan man måste gå in med en slags lekfull nyfikenhet och ta vara på de enkla möjligheterna som finns, va? Så lita på att
att vi människor är i grund och botten inte enklare eller mer komplicerade än vad Kung Lear är själv. Att dramat faktiskt handlar om oss människor. Va? Så att då får min människa så att säga räcka till så gott den nu kan det. Och det tror jag då är viktigt att publiken inte känner sig distanserad från rollerna på scenen utan förstå så att det får inte komma uppifrån liksom utan vi måste ta det där. Jag skulle dö av ömkan om hon blev som jag. Då tyckte jag att det fanns lite energi ja, där, som liksom hjälpte som mig det, upp det. Det känns som man är uppe. Vad ska jag säga? Är det mina händer? När det gäller texterna och alla översatta texter så måste jag som skådespelare hela tiden syna dem i fogarna. För översättarna är skrivbordsmänniskor med en brinnande intresse för teater. Jag vill inte alls nedvärdera deras insatser. Ingen av dem som översätter står i allmänhet på scen och vet vad scenens krav, hur så att säga intonationen, betoningarna och, måste vara på scen. Så jag måste ibland korrigera översättaren med, på basis av min erfarenhet som skådespelare. Va? För att få rytmen och flytet i versen. Versen, alltså blankversen, är fantastisk som teaterspråk. För den ger en framåtrörelse. Men om den plötsligt inte är rytmisk, man har lagt betoningen, jamberna på fel sätt. Så att de strider mot den logiska innehållet i repliken, om du förstår vad jag menar. Det finns bara ett sätt att göra, nämligen korrigera det. Ändra det, kanske plocka in eller ta bort något enstavigt ord, va? Och så arbetar jag. Jag är hänsynslös vad det gäller att korrigera. Därför att scenens händelse, det vi gör, är viktigare än någonting annat. Va? De flesta översättare förstår. Styggt hos dig. Ett litet gruskorn i maskineriet har brutit ner min varelse. I grunden mitt hjärta tömde det på kärlek. Helt och fyllde det med kalla. Ler! Öppna den port som släpper. Om inte ett arbete, en föreställning, någonting väcker min lidelse och brinnande lidelse så vill jag egentligen inte vara med. För vårt yrke är så pass komplicerat och svårt och så självutlämnande så att Om det skulle så att säga det fyrkantigt tungt och tråkigt så då är det så svårt. Det måste finnas en lust och en glädje i det jag gör. Jag måste leta upp det. Och det kan vara jobbigt ibland inför ganska hårda repetitioner men när vi börjar närma oss va, och man ser att oj det här håller på att forma sig till någonting gemensamt. Va? Teatern är ju det kollektiva konstens, den kollektiva konsten. Yrkeskunskapen. Att lära sig att hålla kontinuiteten, kunna prata med och göra saker och ting och ändå bibehålla kontinuiteten under föreställningen. Va? Och det kan bara växa ur slags säkerhet. Att vi har jobbat så mycket så att jag inte är tveksam längre om vad vi ska göra. Va? Är du en människa inte mer än så, betrakta honom noga. Du är inte skyldig masken, silke, fåret, ull, oxenhud,
eller tibetkatten parfym. Vi tre är förfalskade, men du är äkta. Utan pynt är människan bara en sådan stackars naket tvåbent djur som du. Så, bort med lånta fjädrar. Ja, men lugna ner dig, gubbe, vad gör du? Ska du bada mitt i natten? Och då kan jag så att säga, när jag väl har kommit in i min koncentration, va, vilket sker före föreställning, och ett resultat av det vi gjorde under repetitionerna, då har jag lärt mig helt enkelt hur jag håller det, va. Jag kan inte längre förklara det. Det är någonting magiskt med det där, va. Det ingår, tror jag, i självaste det som vi kallar för begåvning. Kanske en del har lättare för det, andra har svårare för det, va. Jag har lätt för att koncentrera mig, va. Jag har lätt för att knäppa på så här och hitta tråden. Det är därför premiärerna är så plågsamma. Eftersom det är så mycket ovidkommande som det handlar om. Nu ska vi prestera någonting, va. Och prestationskravet är konstens värsta fiende. Den hindrar det fria flödet, va. Jag är allra bäst när jag inte behöver känna att nu ska jag åstadkomma lycka. Nu ska jag hjälpa till att se till att bli utsålt. Nu ska vi se till att vi får bra recensioner eller tillfredsställer den eller den människan eller regissören eller något sånt där. Prestationskrav och kontrollkrav är negativa saker för vår konst. Jag är den i ensemble som har längst erfarenhet, och den får jag lov att ta ansvar för och framföra det. Det är inte säkert att jag bara därför har rätt i mina idéer, men jag måste göra det. Jag måste ta ansvar för fram det, så får kollektivet pröva idéerna och se ifall det funkar. Ibland har det funkat bra, ibland har det funkat mindre bra. Men det är så jag är van att arbeta. Dessutom är jag van att arbeta med hög temperatur i repetitionerna. Jag har svårt själv att jobba när vi går omkring och småpratar och släntrar och inte jobbar på allvar, va. Och jag vill gärna påverka min omgivning genom mitt eget exempel. Det ska erkännas att hur man kan arbeta. Inte varje ögonblick försöka sitt bästa, va. Och det tror jag är viktigt för ungdomarna här att se att trots att jag är pensionär så kan jag ha den vitaliteten, va. Det kan smitta av sig. Det finns ju rädslor, va. Man vill inte göra för mycket, man vill inte utmärka sig genom att göra fel och sånt där. Och jag säger hela tiden, det är först när vi gör fel som vi upptäcker möjligtvis vilken väg vi kan gå för att göra rätt. Det är ju en generell kunskap, va. Så gäller det i alla livets olika skiften. Om vi inte någonsin prövar och riskerar att hamna fel, så kan vi aldrig lära oss vad som möjligtvis kan gå bra, va. Och det gäller speciellt i vårt jobb. Du måste vara modig i det här yrket. Jag kan nog tro att kamraterna ibland har upplevt det jobbigt med min intensitet och min envishet rörande vissa grejer, va. Men det har i slutändan möts med respekt, så som jag uppfattar det, va. Och det är så det funkar. Det är jobbigt, va. Och det är jobbigt att ha en gubbjävel som jag som påstår sig veta en massa saker, va. Och insistera på att detta ska prövas. Jag vet det. Jag har varit ung själv en gång, så jag vet hur det var att möta sådana. Men i slutändan så tror jag att det är bra att vi tacklar sådana här gubbar på, som de har gjort här. De har varit fantastiska. Skrik! Ni män av sten! Alla era tungor på era ögon! Jag skulle med min klagan spränga himlavalvet. Och det dör.